Testa! Jag är med! Vi börjar om så, okej. Okay. Jag är med. Så, nu är det igång. Han är gick inte heller. Nu dog jag. Kom igen Robin, det är bara att ösa. Nu, alltså det är inget minne kvar eller något sånt. Jag ska bara avbryt. Jag måste hoppa. Nu ska du hoppa. Nu. Oh.